Marianne Mörk om julen har knappt något minne kvar. Marianne Mörk blickar tillbaka på jularna som gått. Men efter att ha upplevt över 75 jular genom åren är det svårt att minnas dem alla. Du vet att jag är över 75 år, jag har knappt något minne kvar, säger Marianne till Hänt. Marianne Mörk, 75, har en framstående karriär bakom sig med många års erfarenhet som både sångerska och skådespelare. Dock närmar sig hennes karriär sitt slut, då Marianne tidigare har meddelat att hon planerar att avsluta sitt skådespelande under 2025. Men ännu har Marianne inte slutat arbeta, och när Hänt pratar med henne berättar hon att hon kommer att jobba även under julens storhelger, precis som hon alltid har gjort. Bland annat ska hon vara värd för Malmö Lives nyårskonsert. Jag tycker om att jobba istället för att bara sitta hemma och lyssna på de här raketerna som börjar 3 veckor innan nyår och katterna springer och är rädda. Högtidshelger för mig har alltid varit jobb. Klart man jobbar på nyår liksom, förklarar Marianne. Marianne Mörk firar jul med skinka och Jansson. På tal om jul ska Marianne såklart fira högtiden som alla andra. Speciellt ser hon fram emot att få äta god mat som skinka och Janssons frestelse, en riktig favorit hos skådespelaren. Marianne berättar dessutom att jul är en väldigt speciell högtid för henne. Hennes bästa jular spenderade hon som sjukvårdsbiträde i Göteborg. Det var när jag var färdigutbildad sjukvårdsbiträde. Då ringde jag varje jul och nyår under 3 års tid och frågade om det fanns något vak för någon väldigt sjuk person, eller om jag kunde få avdelningar och vara springbak på nätterna, säger Marianne och fortsätter. Deras glädje när jag ringer in mig, den glädjen har jag aldrig känt annars, jag kände mig så stolt. Jag har knappt något minne kvar. Där Marianne senare försöker minnas de jular som kanske inte varit lika lyckade som de tidigare nämnda, verkar minnet svika en aning. Du vet att jag är över 75 år, jag har knappt något minne kvar kan jag tala om för dig, säger Marianne och skrattar. Men du har ett värsta julminne. Ja, det är nog en gång när min amerikanska mormor, som hade flytt Sverige och lämnade mig och mamma, var och besökte mig i Malmö över julen. Då var min sambo präktigt berusad och skulle gå ut och köpa tidningen utklädd till tomte medan vi satt och spelade inomhus. Men när han kom dröp han rakt ner i snön på grund av fyllan, så jag fick gå ut och hämta honom. Det var inte roligt.